Tja, Gustav på Surfers här och framför mig har jag Fnatic Grip 2020. Detta har ju blivit en succé genom åren nu och det är väl tredje året som Gripen finns då. Och till i år har den fått lite förfinad shape och lite nya storlekar. Gripen finns ju i allt från storlek 60 till 68, 75, 82, 86, 89... Fel. 92 har blivit i år istället för 89 och 102. Så väldigt många olika storlekar som passar alla typer av vågseglare från kids till lite tyngre vågseglare. Gripen är ju en bräda som funkar i de flesta vågförhållanden. Allt från pålandsvindar hemma i Varberg till sideshore när vi åker till lite mer sideshore betonade ställen här i Sverige. Eller om man ska ha den som utomlandsbräda på riktigt stora tunga vågor så kommer de göra jobbet varje gång. Till i år så har Gripen fått lite förfinad shape. Det man har gjort med Gripen som man egentligen saknade från tidigare år, det var egentligen för att få den lite snabbare från kant till kant så att det blir lite bättre rail to rail transaktion så att den går snabbare, den känns mer reaktiv. Och det man fått ut av den i år tycker jag definitivt, det är det jag saknar lite också, men det känner man skillnaderna i år. Det man har gjort med den är att man har skapat lite mer V i brädan. Det är svårt att se, men det är lite mer V i framkant här, vilket gör att brädan går lite snabbare från kant till kant och blir mer reaktiv. Och även dratt in tailen lite grann, och det är egentligen för att få brädan lite snabbare och mer release i toppsvängen så att den inte fastnar utan att du får lite mer släpp och får en livligare bräda egentligen. Så det har de gjort om till år och det har verkligen blivit en förbättring. Vi har ju provselat den här en del nu under blåsiga dagar i september och man känner verkligen skillnad på den. Alla brädorna som också är nytt för år är att man kan köra dem med quad. Det är egentligen bara 60 och 68 som kommer med quad only. Annars kommer alla brädorna från 75 till 102 med 5 fenboxar för att kunna köra med thruster eller med quad. Den här till exempel 86, den kommer ju med quad och det gör alla brädorna förutom 102 som kommer med en thruster. Thruster kommer man vilja köra mycket om det är pålandsvind, lite sämre vågor för att få brädan lite snabbare runt i bottensvängen. Man lyfter upp nosen lite på den med en trefens setup och får den lite snabbare så att passa kanske våra förhållanden lite bättre att köra den här brädan som med trefener. Blir det lite mer hårdvind, sideshore eller man ska ha den utomlands på lite bättre vågor kanske, då kommer quaden funka helt perfekt. Du får mer grepp, du får mer rail i vattnet när du gör en bottensväng och kommer kännas lite mer kontrollerad. Så att det gillar jag verkligen, att det finns 5 fenboxar på den så att du har option att köra thruster, quad eller till och med twinser om man är lite klassisk twinser guy som vill ha lite mer släpp, release och väldigt loose bräda. Men som sagt, för min del absolut thruster med den här brädan, här på hemmaplan i alla fall. Gripen till i år har ju fått några nya storlekar, så 82 och 75 är ju kvar från förra året i storleksmässigt, men det man har fått i år är en 86 bland annat som jag har här framför mig. Det är den brädan jag har seglat här hemma och jag kände lite när jag körde 82, när jag väger 85 kilo, att 82 var lite på gränsen för liten för mig när det är 4-5, 4-7 i pålandsvind. Jag ville ha något lite större, men jag ville inte gå upp på 90 liter utan jag ville ha något mitt emellan. Så där har 86an kommit, så 86an är lite bredare, lite flytigare än vad 82an, men i grund och botten så bygger den på 82ans outline och bottenshape. De har bytt, 89an har de tagit bort och gjort en 92a, så bra för lite tyngre riders eller om man ska ha den för lättvind. Och det fina med brädorna nu för tiden, vågbrädorna, det är att det gör ju ingenting att gå upp lite i volym. Man behöver liksom inte ha en pytteliten bräda nu för tiden utan en lite mer volym i brädan. Det ger fortfarande samma svängegenskaper men du planar 2 sekundmeter tidigare och får mycket, mycket mer driv och acceleration på vågen och skapar mer fart. Och ju mer fart man har desto bättre svängar får man och desto radikalare kommer det se ut, helt klart. Så 86an, 92an och även 102an som är ny storlek för år då, har gjort att det blivit verkligen ett komplett spektrum med brädor på, täcker allt från de lättaste till de tyngsta ridersna. Liten kul grej,
Jag var nere på Fanatics Dealer Meeting i Tarifa och pratade lite med bland annat Claes Våget som varit med och utvecklat lite, eller utvecklat mycket ska jag säga, de här bränna. Han var i Sydafrika samtidigt som jag var i vintras och det var en riktigt, riktigt stor dag på Hackat, ett riktigt sideshow istället, side off, en point break. Och där körde han en 75a production board i tokstora vågor istället för att köra sin sideshow custombräda. Och det säger lite om hur bra produktionsbrädorna har blivit, att det är verkligen en allround komplett vågbräda som passar i de flesta förhållanden. Och jag vet att det här är samma bräda som de använder i Sylt i onshore, som vi använder hemma i Appelviken, everywhere. Så det är ju verkligen en komplett allround bräda. Fanatic Grippen. Varför ska man välja Grippen då? Grippen är just som sagt att det är en allround bräda. Det finns ju Grip och Stubby som är två vågbrädorna. Grippen är en bräda om man kanske ska ha en bräda som ska passa till allt. Och man gillar att ha en bräda som är lite mer indragen i tailen. Går att sätta lite mer press på fenorna. Man kan som sagt ha den när det blåser på ännu mer och känna kontroll. Och att man har options att både köra quad och thruster. Så att det blir väldigt stort användningsområde på brädan. Man kan ha den överallt. Och som sagt, en fantastiskt omtyckt bräda. Det här är ju lite kul för att Grippen har ju sålt 30% mer än TriWave och Quad som fanns innan tillsammans. Så Grippen har ju verkligen varit en succé världen över. Och inte liksom bara i Sverige utan överallt ser man den. Och det är just för att det är en fantastiskt bra bräda. Grym produkt, hållbar, kolfiberbräda med Inegra. Så helt rätt flex, hållbarhet. Fanatic Grippen, ja, succébräda. Vi har den här på shoppen, 2020-brädorna. Kom in och kika!